vi gjorde det. Jag ska 330. Fan, jag har trea då. Jag förlorar här riktigt när jag nickar. Rasta vi lite. Nordcykel var sin bil. Aj, det låter inte bra. Vi brorsade köra. Jävlar, det gitar i hår. Jag hörde ingenting. Jag hörde en jävla 748 kväll. Hur stackar vi i stor bil? Det ska inte ha en riktig jobb då. Tobias går på stryk! Tobias går på stryk! Tobias går på stryk! Kom igen nu brorsan! Det är ingenting. Så. Så vi har fixat det, lyckas du det?